Shalom, shalom, shalom. Bete Xavier Amlach كمي تانيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا حاوكم صلاح الدين نسد ترجمة ليدلو حاونا سيمينا متينا. Jag broder Saladin som är den som översätter mässan. لما أنتي نزور حز زخون قال قرطي دون جينا نقول لنا جنب زعبان يزور حز قاليخ نقرأكم. Den här gången vi har blivit lite sena med att ta ut månadens ord. مخنياتو أب نفس وتكف أوارح كنا أتقولنا نيورحك قال كم منفس كل استقبلنا هنا نأتو. Men nu kommer vi dela månadens ord. Varje gång vi kommer till en ny månad så delar vi månadens ord. لكعت منفس كل الذهبنا قال أفتورحي هيوتنا أفتقال كم تركب ويدما بتقال هيوتنا نبدأ الجلوري كم تساجر يتجبر ويتا. Och varje månad så får vi ett ord från den heliga ande som vill att vi ska växa i det ordet, att det ordet ska förändra oss och ta oss till nästa härlighet. سلازي أبدا حلفة سومنينا هنحلفوا لكم دقبقنا نيرو جن أكاديمي كانوا حلفوا يكعلنا سنة يا ريتو مالتي. Så vi skulle ha lagt ut det här för förra veckan så vi ber om ursäkt, vi kommer lägga ut det nu. جن بيتي كريستيان بفيسبوك بقول جن حلف نيري. Men i församlingen och genom Facebook så har det redan kommit ut. جن توم بيوتيوب تكاتاتولنا دلهم دما مي بفيسبوك ناتنا دي تكاتاتول خيتخونو نعاهم كأوربتك من قلت أركم دلي. Så för er som endast kollar på YouTube-kanalen och inte följer oss på Facebook så vill vi också dela med oss av månadens ord till er. زور حزي نايمن كحور حناي. Den här månaden är uppväckande månad. ريخو زور حزي نايمن كحور حناي خبلكم كله انتاي مالتيو. Så när jag ser att den här månaden är uppväckande månad så vad menar jag? نمانينا خخنك. Och vem är det vi ska vakna upp till? سلا كريستنا حدا تفلت أوزلكم حقله. Det finns en sanning som ni behöver förstå i det kristna livet. كريستنا حدا نجار نختكون تتصعرون تقويون هيوت هيكونا. Det kristna livet är ingenting du strävar och kämpar för att bli något i. مخنياتو أوريدي بكريستوس كوين كات جنبر هيوتي. Och det är för att det är något du redan startar vad du är i Kristus. سلازي أوشتنا بكريستوس زتقبلنا يفتون هيوت لنا. Så vi har en fullkomligt liv inom oss som vi har tagit emot av Kristus. إذا أوشتنا زولو هيوت السودما ناتو سفرة وعلم كريستوس زبال سفرة قالوا. Och det livet vi har tagit emot den har sin egen värld och atmosfär som är i Kristus. سلازي كريستيان كنقع زلوو نتتخكلينيا ناي بحقن ناي وشتي مانوتي. Så när en kristen behöver vakna upp och förstå det här, det är att kunna vakna upp till sin riktiga identitet som de bär inom sig. مخنياتو حكي إذا أبدأت رئيو زلهم ديكونا حكي أوشتهم يزلو. Och det är för att det är sanningen, det är inte det ni ser på det yttre, det är det som ni bär inom er. أبيوت كل يدلين تبلو بملؤ أوشتهم هلوكو. Allt det ni kan föreställa er, det ni behöver i det yttre, ni har redan det i er inre. سلازي كم كريستيان بمنفس قدس بمجلاس قالوا نتناي وشتي هيوتكم أنت نريحكم أنت ترديكم أنت تبارابيركم هيوتكم غير. Så som kristen, om du förstår det du bär inom dig och du börjar ta ut det och du börjar väcka upp det, då kommer hela ditt liv börja förändras. That's why ab church ke قارتنا إذا سالسا معلتي نايتهم تصلوت المعلتي ناوشنا. Det är därför i församlingen vi har ropat ut att det är 30 dagars fasta för att det här ska vakna upp. إذا سالسا معلتي تصوم تصلوت ناوشنا يزلنا أملاخ قطعهم ملسلنا أنا أملاخ نخون رخبو محرد كجبرنا أيقونا. Det här 30 dagars fasta och bön vi har lagt ut, det är inte för att vi ska vända om till Gud, att Gud ska förlåta oss, att Gud ska förbarma sig av oss. مخنياتو إذا زلنا يو كيدان حدش كيداني. Nej, det här, det livet vi är i, det är det nya förbundets tid. سلازي حدش كيدان ناي نفسو ناي جزارو سوزخالا أتسالاليا أتساوما أكايدالو. Och det är för att det nya förbundets stil, det har sitt eget sätt att be, sitt eget sätt att fasta och leva i. أتم قدم رحوا زنوركم بكريستوس حجينا بأملاح قريبكم إلى مصحف قدس. Det står ni som var långt borta från Gud tidigare, nu har ni kommit i Gud genom Kristus. قريبنا راح ديكونا منفس كريستوس زلو مسو أحد يخون إلى مصحف قدس. Och det är inte bara att vi har kommit nära Gud nu, det är utan att vi har fått den heliga ande i oss.
ስለዚህ መንፈስ አምላክ አባና ስለዘሎ ምስ ክርስቶስ ሓደ ኮይና ኢና Och eftersom den helige ande är i oss så har vi blivit ett med Kristus. ስለዚህ አምላክ ካባና ከምዝሩሕ ኮይኑና ገጹ እንደሊ ክምለሰና ንልሙኖ መንገድ የለን Så det finns ingen väg där vi ska ropa för Gud att han ska vända sitt ansikte till oss, att vi ska vända oss tillbaka till honom, att vi ska komma nära han. Nej, nej. No, እግዚአብሔር ምሳና እዩ ምሕረቱ ይሁንና እዩ ኣብ ምሕረቱ ኢና ካንነብርሰለና ገጹ ካብሪልና እዩ Gud är med oss och han har förlåtit oss och han har låtit sitt ansikte lysa över oss. ነገር ግን ነዚ ተፈጺሙ ዘሎ ሓቂ ንዕኡ ግን ከነስተውዕል ንዕኡ ኮንሽስ ክንከውን ኣብ ፋስቲንግ አቲና ሞርና ፎከስ ንክንገብር ኢና ፋስቲንግ አውጅና Men det här sanningen som vi har fått att han är med oss och att han har gjort allt det här för oss, varför vi har gått in i 30 dagars fasta, det är för att vi ska väcka upp det och förstå det vi har fått. ስለዚህ ኩሉ ጊዜ ንጎ ካብ ሰዓት 6 ካብ ሰዓት 7 ፕሬየር ኣለና Så varje morgon klockan 6 till 7 så har vi bön. ኩሉ ጊዜ ድማ ምሸት ካብ ሰዓት 8 ክሳብ ሰዓት 7 ካብ ሰዓት 8 ክሳብ ሰዓት 9 ፕሬየር ኣለና ዞሪ Och varje kväll så har vi mellan klockan 8 till 9 så har vi bön den här månaden. ኣብ ዙም ይደሎት ፕሬየር Och bönen är via Zoom. እቲ ፕሬየር ብትግርኛ Och bönen är på tigrinja. ስለዚህ ቶም ብትግርኛ ደለኹም ኣብዚ ፕሬየር ዝምሳና እንዳተኻፈልኩም ዛወር ሕዚ ኣብ ናይ መንፈስ ቅዱስ መሪሕነት በሓቂ ነቲ ናይ ውሽጢ ህይወትኩም ክትነቕሑ ትደሊ እንትኾንኩም Så ni som har möjlighet att kunna be och vara med som pratar tigrinja, ni kan vara med och joina oss. Då kommer ni kunna vakna upp och bara resa upp er från er inre identitet. ምክንያቱ ኣብቲ ናይ ጸሎት ጊዜ ብዝተፈላለየ ኣብ ነብስ ወከፍ መዓልቲ መንፈስ ቅዱስ ይመርሐና እዩ ዘሎ ቃል እንዳሃበ Och i den här fastan vi håller på att gå in i, som vi är inne i, för varje dag så leder den heliga ande oss för specifika saker. ስለዚህ ብሙሉእኩም ቶም ኣብ ጸሎት ዝኽተኣትዉ ትደሊ ሎማዓንቲ ቀልጢፍኩም ንዛኣለ እዚኣ ምስ ሰማዕኩማ ኣብ ታሕቲ ናይ ፌስቡክ ኣድረስ ኣለኩም ኣብ ፌስቡክ ኣነ ኣብ ጸሎት ክሓብር ምሳኹም ይደሊ እየ ዝወርሕ ኢልኩም ጻሕፉ Och för er som vill vara med oss i bönen direkt efter när ni har sett den här videon, så gå in och skriv till oss direkt på Facebook och skriv att ni vill vara med och delaktiga i bönen. ሽዑ ከም ተኣትኹም ክብረኩም ኢና Då kommer vi göra så att ni kan vara delaktiga i bönen. ስለዚ እዚ ወርሒ እዚ ናይ መንቃሕ ወርሕና እዩ Så den här månaden är en månad av uppvaknande. ሓደ ንማንነትና ክንነቅሕ ኢና Vi kommer vakna upp till vår identitet. ካልኣይ ማንነትና ንዘለዎ ስፍራ ንዕኡ ክንነቅሕ ኢና Det andra, vart vår identitet befinner sig, vi kommer vakna upp till det också. ሳልሳይ ኣባና ዘሎ ርስቲ ንዕኡ ክንነቅሕ ኢና ወይ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ካብ ጎይታ ዝተቐበልናዮ Och för det tredje, det vi bär, det vi har fått av Gud, vi kommer vakna upp till det. ክልተ ጥቕሲ ክበኩም እየ Jag kommer ge 2 verser. ሓደ ኤፌሶን 1 Efesierbrevet kapitel 1. ካብ 15 ክሳብ 23 ጸሓፍዎ Skriv det, Efesierbrevet kapitel 1 från vers 15 till vers 23. ኣነ ሓንቲ ቃል ካብኹም በልኩም እየ ጥቕሲ 18 ደላ Jag kommer läsa en vers från det, den är på vers 18. ኣዒንቲ ልብኹም በሪሁ ተስፋ ጽዋዕኹም እንታይ ምዃኑ ሃብቲ ርስቲ ክብሩ ኣብ ቅዱሳን እውን እንታይ ምዃኑ ክትፈልጡ እጽልይ ኣለኹ Jag ber att era hjärtan ska upplysas så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till och hur rikt på härlighet hans arv är bland de heliga. እሲ ስለዚ ዝወርሕ እዚ ኣዒንቲ ልቦናና በሪሁ እቲ ረኺብናዮ ዘለና ርስቲ ናይ ጎይታ ተስፋ ጽዋዕና እንታይ ምዃኑ ክንፈልጥ ኢና Så den här månaden ska vår hjärta upplysas och vi ska förstå vilket hopp han har kallat oss till och det härlighet som han har gett oss i arv. እቲ ካልኣይ ጥቕሲ ድማ ኣብ ኢሳይያስ 6 ጥቕሲ 1 Och den andra versen det är i Jesaja kapitel 60 vers 1. ብርሃንኪ መጺኡ ክብሪ እግዚአብሔር ከአወጽልኪ እሞ ተንስእ ብርሂ ይብል Stå upp, var ljus, ty ditt ljus kommer och Herrens härlighet ska gå upp över dig. ስለዚህ ሪኹም እቲ ብርሃን ወጪ እቲ ክብሪ መጺ እንታይ ዳ ተዳልዩ ዘሎ ንስኽ ነቕሕኩም ተሳጥራሕ ተሪፉ ዘሎ Så det står ljuset har kommit och ljuset är med dig. Så det enda som behövs är att du ska vakna upp bara. That's why ዝወርሕ ዝብ ህይወት ክኾኑ ክፍጸም እዩ Och den här månaden ska det här ske i ditt liv. You will never the same again. Du kommer aldrig bli detsamma igen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och älskade. ኣብ ጸሎት ክረኽበኩም ክጽልየኩም እየ Jag förväntar mig att träffa er i bönen. ኩሉ ጊዜ ብጸሎት ኣለኹ ኣነ Jag är alltid i bönen. ሻሎም Guds frid.